Robin Nilsson, premiären är avklarad i Helsingborg och vi blickar framåt mot hemmapremiären på söndag. Hur går dina tankar så här mitt i träningsveckan? Jo, det är en bra känsla tycker jag. Det är hemmapremiär, så det känns bra. Och matchen i Helsingborg slutar till sist med förlust. Hur tänker du kring premiärmatchen på Olympia? Första halvlek var det bra, men sen andra är väl inte lika bra. Liksom. Men överlag tycker jag prestationen var inte tillräckligt bra egentligen. Det är kanske rättvist med 0-0 egentligen, men tyvärr så fick de in ett mål i slutet där. Men det är en ny match på söndag, så det är bara att köra. Vad var det som saknades i ett spel för att få en poäng där, åtminstone? Framförallt vårt anfallsspel genom hela matchen tycker jag. Vi blev lite för raka. Vi fick inget etablerat spel liksom, utan det blev rätt så mycket fram och tillbaka. Så det är väl mest det som vi är missnöjda med. Och nu väntar då Falkenberg här på söndag, som också är ex-allsvenskt lag. Ett lag som förlorar sin premiär mot Öster. Tror du det kan prägla matchen på något sätt, att det är två lag som förlorar sina premiärer? Nej, det tror jag inte. Det är vår hemmapremiär liksom. Här ska vi vara starka, så det är vi som ska ut och ta taktpinnen här hemma liksom, och visa att vi som bestämmer tycker jag. Kommer ni förändra något i att sätta och spela här till hemmamatchen? Nej, det tror jag inte. Det är bara att arbeta på det vi har liksom, och bara fortsätta att försöka utveckla vårt anfallsspel framförallt. Försvarsspelet var ju bra, så det hitta spelvägar och sådana grejer liksom. Och du var ju borta ett tag här under försäsongen och sen kommit tillbaka och startat mot HF, blev utbytt men stund kvar. Hur känns det för egen del? Jo, det känns bra. Jag är redo för 19 nu känns det som. Så det är bara att köra nu. Det är alltid så när man kommer tillbaka, man vet inte riktigt hur det ska kännas. Men det känns bra liksom, så man är väl redo för en full match nu. Var det just med tanke på kroppen som du blev utbytt lite tidigare senast? Ja, jag signalerade lite själv om utbytt och hade lite kramp i ena vaden, så det var väl därför. Men nu kan man väl sluta tänka på vaden och bara köra. Hur känns din prestation och hur känns formen här inför fortsättningen? Jo, prestationen känns väl bra, eller kroppen känns bra så. Och prestationen var väl lite sådär, precis som lagets försvarsmästare var bra, med anfallsmästare slår bort lite för mycket passningar tycker jag. Så det är bara att arbeta vidare på det tycker jag. Hur sugna är ni på att ta revansch här och vinna matchen på söndag nu? Jo, men det är klart att det finns en revanschlust hos oss och gå ut och visa att vi är ett bra lag. Första segern på söndag? Ja, det får vi hoppas. Eller det är självklart.